Dag 11. 5 ord per dag. Lyssna och säg efter. Öva uttalet. Repetition. Var, vilket, år, är, och, du, också. När, född, grattis, är det är, din födelsedag, min födelsedag, din födelsedag, min födelsedag. Vilket år är du född? Jag är född 1988. Och du? Jag är född 1995. Vilket år är du född? Jag är född 1988. Och du? Jag är född 1995. Var är du född? Jag är född i Malmö. Okej. Jag är född i Uppsala. Var är du född? Jag är född i Malmö. Okej. Jag är född i Uppsala. I vilken månad är du född? Jag är född i januari. Jag också. I vilken månad är du född? Jag är född i januari. Jag också. När är din födelsedag? I juli. När är din födelsedag? I juli. Är det din födelsedag? Ja, det är min födelsedag. Grattis! Är det din födelsedag? Ja, det är min födelsedag. Grattis! Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.